Hej och välkomna till en ny säsong sexvideo. Och vi är tillbaka och idag har vi en ganska speciell episod. För idag ska vi börja på vårat torn som jag har pratat om ganska länge faktiskt. Och jag tror inte det kommer se ut som ett torn i den här episoden. Så att anledningen till att jag har inte gjort det liksom på ett tag, alltså det tog, eller jag har inte gjort det förrän nu, är för att det tog en stund att faktiskt bygga det. Jag har suttit i testvärld och försökt komma på liksom, alltså gjort flera designer hela tiden, nya designer hela tiden på ett hus som jag vill använda. Och det är lite av en steampunk-känsla. Det kommer bli mer steampunk-känsla antagligen. Jag har inte ens byggt klart hela huset än. Alltså igen, i min testvärld. Så ja, men vi ska bygga en liten bit av det idag. Och ja, jag är väldigt excited. För vi är också på en server och jag tänkte spela in en liten timelapse här då. Så ja, jag har inte börjat spela in än, så jag kan inte visa, jag kan inte göra så fancy editing och sånt just nu. Men ja, jag kommer göra en liten timelapse för det, så får ni titta på det i med lite rolig musik. Så, men vi kan börja i alla fall med de första typ två blocken eller någonting. Vi kan också ta med en kista upp hit kanske. Och vi behöver massor med oak fence, så vi kan ta med oss massor med oak trä också. Jag har huggit massa trä, skaffat det mesta jag behöver, tror jag. Det finns säkert massa saker jag har glömt också. Så där. Vad gör jag nu? Jag behöver fences, inget annat. Så där. Kan jag ha fler. Så det borde vara tydligt. Och den här blomman kan vi slänga. Så jag har gjort det här huset som vi kommer bygga kommer vara väldigt, det kommer se väldigt naturligt ut typ, antar jag. Alltså det är väldigt mycket blommor, det är väldigt mycket gräs, det kommer bli mycket löv. Det kommer se som, ja, så det passar in här omkring. För den här biomen är ju väldigt som blommig, det är ju en blombiom. Och den kommer, jag tror också det kommer passa in med det här ganska bra. Inte så jättebra kanske, men ja, det kommer ändå liksom, det kommer ändå bli bra. Och sen, ja, det där huset vet jag inte om det kommer passa in i. Det har nästan samma takgrej typ. Det är liksom den här outline-grejen, men taket är helt annorlunda på det här. Det är ganska konstigt också. Nu kommer jag ihåg det första huset på 90GQ. Det stora steampunk-huset. Det är någonting liknande, bara detta är lite mer komplicerat. Det där var ganska simpelt. Det här är ganska mycket mer komplicerat och lite mer huller om buller typ. Vilket, det är jävligt svårt. Det tog jävla lång tid att bygga den här grejen. Så ja, vi kan börja med att bara klära ut lite grann här. Jag tror vi kommer försöka göra så att, ska se, vi måste göra så att mitten är typ här. Så mitten av huset kommer vara här. Det är viktigast. Så vi kan göra så här, vi kan göra en liten väg upp här. Och det blir jättemörkt. Det här är faktiskt första gången jag gjorde polished andesite. Jag har inte gjort det tidigare. Polished kanske man säger, inte polished. Jag vet inte. Så här kommer mitten vara. Det betyder också att det kommer gå ut. Nej. Nej, det blir lite jobbigt när mitten är här. Kanske. Då kommer vi, då kan vi ha mitten här. Det blir bra. Det blir lika bra. Och jag tror vi har 5x5 här inne. Så där kommer kanten vara. Där, där och där. Så vi kommer behöva hugga bort en liten bit här. Nice. Jag måste bara säga det också. Jag vet inte hur många av er som tittar på Melodifestivalen. Jag gör det mest för sociala medier skull. Det är ganska roligt att titta på vad folk skriver om det på Twitter och så vidare. Och ja, det är jag med. Följ mig på Twitter om ni inte redan gör det. Så i lördags då, alltså. Ja, i lördags. Så spelade David Lindgren en låt. Och jag vet inte hur många, jag tweetade om det, men jag vet inte hur många av er som märkte att den låten lät exakt som Sunny Shining av Axwell och Ingrosso, eller vad de heter. Den låter exakt likadan.
Jag kan självklart inte liksom visa det här för det är copyright grejer och sånt, men det är sjukt likt och det är ganska pinsamt. Det gick direkt i final också, så tänk om den liksom går till Eurovision och så är det en exakt kopia. Det är värre än Måns liksom från förra året som hade en ganska lik låt till typ Avicii och såna, men det tyckte inte jag var så himla likt. Och sen kommer han den här nya We Are Tomorrow heter Davids låt då, som gick till final. Exakt kopia, det är helt sjukt alltså. Vilket är antagligen också varför den blev vidare röstad, för att alla tyckte den var skitbra. För nej, det är en jättebra låt, det är bara att det är en, ja, nästan kopia. Alltså refrängen i alla fall. Så, liten rant där bara. Om ni inte har hört den, jag tror inte ens det går att hitta den, för att Melodifestivalen, ja, SVT gör en sån bra jobb med att ta bort allting som laddas upp på YouTube. Jag har dock spelat in den, så hahaha. Från SVT Play då alltså. Okej, okay. Så jag tänker gå in i timelapsen här nu då. Den här grejen då kommer börja med, jag tror den börjar med typ så här, att vi har någonting sånt. Det borde vara rätt, om jag kommer ihåg rätt. Och där kan vi gå upp då. Det här är då mitten, eller början. Sen kommer vi ha massa annat. Vi måste verkligen ha en liten workstation här uppe. Jag har workstations överallt. Alltså en kista och en workbench. Där jag byggt någonting någonsin har jag alltid. Och jag, det är så grymt ställe jag faktiskt liksom tar bort det. Så dålig habit antar jag. Så där. Och så har jag massa skräp att plocka upp. Okej. Dags för timelapse. Ha så kul. Hoppas ni tycker om den. Så ses vi om en liten stund. Okej, okay, så det var allt och, eller inte allt självklart. Vi har en liten bit kvar att göra såklart. Det är en ganska stor bit faktiskt. Men så här ser det ut nu. Vi ska ta en titt från ett litet avstånd. Först ska jag bara avsluta inspelningen på den andra datorn. Det kan vara bra att göra. Hej då Xviscam. Ha det så bra. Tja, hur går det? Okej, okay, nice. Så här är det, här är början. Det är ett stort, det blir ett stort ställe det här. Och det här är bara början, det här är bara den första. Det kommer bli åtminstone dubbelt så stort. Antagligen mer. Och ja, det kommer bli riktigt stort. Så jag är nöjd i alla fall med början. Jag tycker det ser bra ut. Jag är inte klar här än. Det ska vara mer så här, ja, färger och sånt. Det kommer vara löv som åker ner på kanterna här. Det ser ganska typ tjockt ut just nu. Det kommer se bättre ut sen när man får på resten. Och det liksom tar slut där precis. Jag tycker verkligen om det. Jag tycker det ser jättebra ut. Det är inte klart där också. Där missar jag en massa slabs ser jag nu. Så det måste jag väl fixa.
Men ja, jag hoppas att det blir en bra timeless också. Jag har inte sett den än såklart. Herregud, dessa ljudeffekter för dem, de är så läskiga. Jag blir rädd varje gång. Så vi ska se här. Har vi där lite spruce? Vad så mycket skräp. Ja just det, då kan vi också ta med några såna här. Kan ta två såna. Vi kan ta två såna kanske. Vad ska vi mer? Jag har inga såna här lily. Eller vad heter de där blåa? De är ju jättesnygga. Jag kan inte hitta några av dem. Eller jag kanske är blind. Jag kanske bara inte har några i min kista. Okej, vi ska gå och leta. Det är blomupptäcktsfärd här nu då. Så de små blåa typ som spretar åt alla håll. De blommorna vill jag ha. Inte här, nej. Jag vet inte, ja, det kanske är någon speciell biom. Jag tror det kanske är så. Att det är någon, det är inte sån här blombiom de spanar i. Det är någon annan. Jag tror jag läste det någonstans för länge sedan. Och de är skitsnygga tycker jag. Eller skitsnygga, de är jättefina. De blommorna. Jag kan verkligen inte hitta dem. Jag tror inte de finns i den här blomman. Jag tror ni vet vilka jag pratar om också. De är så här. Jag tror inte Lily Sax eller något. Alltså inte, nej det gör de inte. Men någonting liknande. Någonting sånt där. Men ja, det verkar som att de finns här i alla fall. Så ska gå och fixa resten av detta nu då. Lite snabbt. Och jag har inte ens gjort den här sidan. För att det syns ju inte på timelapsen. Så jag bestämde mig för att göra bara det som syns på timelapsen. Så får jag göra resten sen. Och här var det inte ens. Vad ska det vara här? Vad har jag på den sidan? Just det. Stairs. Så där. Så också. Den här då. Den ska fortsätta gå upp där ju. Och så ska vi se här. Ja, vi kan ha typ. Jag ska byta ut den också så vi ska köra. Jag behöver mer. Nu märker jag nu. Nej! Au! Nu är det ont. Jag kan ta en par. Hallå? Nej, okej. Okay. Skit då. Såna här är jättefina och såna. Inredning. Där har jag såna redan. Och jag tror inte jag fixade dem. Så vi kan. Ja, vi kan köta orange där då. Eller en röd och en orange kanske. Där, det blir bra. Ska vi slänga ut sådär. God morgon också. Skönt. Jag har inte uppdaterat till den senaste snapshoten heller. Jag är fortfarande i 16W04A. Ja, där hade jag redan. Okej, bra. Så då behöver jag fortfarande bara upp hit. Och just det, jag kan göra den underdelen nu då. Nej, det hade jag inte tillräckligt med. Jaja. För, vi hade en crafting där. Perfekt. Gör några fler. Så jag hade tillräckligt. Okej, så där. Då var det klart. Där under. Där under. Håller jag på med. Vad är det jag... Den kan vi slänga bort. Så vi kan ha en sån där istället. Och så har vi... Ja, den kan vara där. Och här borta ska vi byta ut ett par. Ska vi inte göra samma misstag. Så där. Så kan denna tas bort och så kör vi... Eller nej, vi gör så här. Vi kör den. Vi gör så där. Och så har vi... Oj, vad lila det blir här. Fint, okej. Vi behöver gräs bara. Det är någonting, eller alltså så här lite högre gräs. Det ska vara mysigt. Ska vi sätta den där, så. Lite fint med blommor. Alltid mysigt. Va, det växte gräs där. Wow, okej. Så där då i alla fall. Nice, en bra start känner jag. En bra start på våra torn här. Som inte ser ut mycket som ett torn. Verkligen, det ser ut som ett tjockt hus. Men jag lovar er, det kommer bli som ett torn. Det kommer se ut lite som, mer som ett torn sen. Jag har ingen ingång än. Jag tror inte ens jag kommer ha en ingång här. Eller jo, det kommer jag nog. Men jag har, det är liksom ganska svårt. Jag tror jag kommer ha kanske en trappa upp eller någonting istället. Jag vet inte, jag har inte riktigt bestämt mig än på ingången. Jag glömde ens göra den. Och det är lite jobbigt att ha dem här emellan. Det känner jag blir lite fel. Så vi kanske en trappa upp typ till den här nivån. Det skulle nog gå.
Ja, då liksom går man på en väg här och sen en trappa upp här. Det skulle nog bli jättebra. Oj, nu ramlar jag ner igen. Och det är ganska stora rum här inne också. Så jag menar, vi får plats med vad som helst. Vi kan till och med göra brewing här kanske om vi vill. Det får vi se. Ah, ja, okej. Okay. Nu ska vi gå och titta på hur detta ser ut. Igen. Nice. Jag tycker verkligen om det här. Jag älskar de där blommorna. Och sen kommer vi som sagt ha... alltså på jag tror vi kommer ha en, jag tror vi kanske till och med borde bygga den här där. Då kommer vi ha ett litet vattenhjul som sticker ut här. Det skulle vara ganska coolt att ha ett vattenhjul som bara sticker ut här och då skulle vattnet rinna ner över den här hobbithålan. Hobbitingången. Det ser inte, det är inte så jättebra. Men det skulle nog gå ändå faktiskt. Ja, jag ska se på det om jag kan göra ett sånt vattenhjul som sticker ut där. Det ska vara ganska coolt att ha på den sidan. För då är det helt öppet liksom. Och så har man någon windmill där uppe. Ja, någonting sånt. Det blir bra. Okej. Okay. Så jag kanske ska fortsätta jobba på detta. Vi får se vad vi hittar på i slutet av den episoden. Så ses vi om en liten stund. Vet ni vad? Jag ser vad jag missar där. Det ska vara en stone slab där. Eller en brick, stone brick slab. Så det har jag missat. Ah, ja, jag kan ta det sen. Okej, okay, så jag hade tänkt att enchanta en pickaxe här nu då. För jag är level 30 för fan. Och vi ska se det. Jag är fortfarande på en server faktiskt. Jag borde verkligen föra över den på singleplayen. Men orkar inte just nu. Så jag finns 4. Okej, vi hoppas på Silk Touch igen. För den här kommer ju ta slut snart. Nej, helt okej. Okay. Jag kan inte klaga. Vad har den gått? Vad är det här? Varför har... Va? Och den här kan jag till och med använda där egentligen. Jag kan bara göra så här. Perfekt. Nej, det där var inte perfekt. Vad gör jag så? Okej. Okay. Så för att avsluta den här episoden. Jag tänkte faktiskt göra om det här. Ni vet att jag har en ganska... dum pistondörr här som inte fungerar längre i den här snapshoten. Man kan inte använda den här. Och den är ganska onödig känner jag. Så istället för den här pistondörren så ska jag ha en sån här hobbitingång. Precis som jag har typ överallt annat så kommer jag ha en till här. Och vad planen är här är faktiskt att ni vet hur här borta, om jag går hit bort. Och nu börjar klockan bli sent här på kvällen. Så vet ni hur Det här kommer ju då gå runt hit. Den kommer gå runt hela vägen här. Den här vägen, alltså den här kanten. Kommer gå runt hela vägen dit bort. Och jag tror faktiskt att den kommer sluta här. Den kommer gå in här. Och sen så kommer allt vatten här kommer bara täckas över med gräs. Jag kommer bara täcka över allt gräs här. Och så har vi en stor platta här. Och jag ska gå in och sova och sen ska jag visa vad jag tänker mer. För vi kommer ju ha en till hobbitingång här. Kommer ni ihåg? Och så kommer man kunna gå runt här. Sen kommer vi ha en till hobbitutgång och ingång här. Och sen kommer vi ha en till där då såklart som går in i det huset. Så vi kommer ha såna gångar lite överallt. Och jag tror det kommer bli riktigt mysigt faktiskt. Så vi ska sova bort natten för det är massa monster överallt hela tiden. Det är jobbigt. Så vi ska se här. Jag vet inte dock om det får plats. Det är det som är lite problem. Förhoppningsvis kommer jag ihåg hur man gör i alla fall. Så vi ska bara fylla upp det här med gräs. Sådär typ. Och redstone får vi ta hand om senare. Så vi ska... Och då blir det i mitten också, perfekt. Då blir ingången precis här. Så det här blocket blir alltså ingång. Då kommer jag ha en dörr där. Och så gör vi den här lilla runda grejen. Det här är rätt va? Ja. Så vi kommer köra blå den här gången. Och vi kan ta bort allt det här. Hallå, bort! Dumma redstone. Oh, massa pistons nu också. Det är bra. Inte helt fel. Jag tror jag använder massor med redstone för detta va? Ganska onödig redstone för en timer. Nej, du gjorde inte. Jo, du gjorde här borta. Lite mer. Åh oh, nej, okej. Okay. Min inventory är full. Dang it! Alltid! Alltid fullt inventory. Varför gör jag ens detta nu? Jag kan ta det sen.
Och sen är ni här. Hallå! Get me out of this place! Okej. Okay. Så där. Aha. Och så kör vi då blått som sagt. Och här inne vill jag ha en trappa sen. En riktig trappa. Den där ska vara... Eller vänta, vad är det för block ens? Vad ska det vara för block? Kanske... Ja, det ska ju vara... Det där då. Så. Och vart är... Ja, oh, där var den. Okej. Okay. Trodde jag hade tappat bort dörren helt. Så där. Och så kör vi runt här. Och vi har inga slabs nu. Det var lite dumt. Men... Får jag göra några. Frågan är såklart... Vad gör jag nu? Frågan är såklart vad vi kommer göra med... fönster. Jag tror inte vi kommer få plats med fönster på denna sidan. Så vi kommer nog bara köra fönster på denna sidan. Eller så kör vi fönster där och så kopplar vi ihop det. För det här är ju också liksom, det skulle vi kunna göra. Det skulle nog ganska coolt. Jag ska klura ut det snart. Faktiskt, jag kommer nog pausa och fixa det. I så fall, vi skulle kunna ha två fönster. Ett fönster här, ett fönster där. Det kommer ju inte ha tid. Ja, det tycker jag vi har. Det gör vi. Nu har vi bestämt det. Är det... Jag tror det är så här jag gjort. Ja, så här är det. Tror jag. Vi kan gå och titta. Jag tänker faktiskt pausa och så kan jag fortsätta med detta. För det blir lite kaos nu när det är massa... Min inventory är fullt och sånt. Så jag kommer strax tillbaka. Så ska vi se om vi kan få in ett fönster där också kanske. Okej, okay, så efter en stund så lyckades jag med detta i alla fall. Och jag är nöjd, tror jag. Jag är nöjd. Jag sket i det här fönstret där uppe för att jag tror inte att det skulle se så bra ut. Eller ja, det är för litet område plus att det där det skulle störa för mycket med det där då. Alltså starten av det här huset. Så jag tycker inte om det, jag kör så här. Och en annan sak, om vi går hit bort. För här borta kommer vi göra det här dubbelhuset grejen. Så här, om man tittar här nu då, så ser vi 1, 2, 3, 4 stycken. Ja, 3 stycken hittills, men snart 4 stycken. Och jag tycker verkligen om det här temat. Att ha en annorlunda färg för varenda. Vi har röd, rosa. Det där ser inte ens blått ut, men det är blått. Och här kommer jag grön, tror jag faktiskt. Jag måste bara gå och skaffa kaktus. Så ja. Nice, jag är nöjd. Jag är väldigt nöjd. Jag hoppas ni tycker om hur det här stället börjar se ut nu då. Och ja, jag vet att det är svårt att bedöma det här huset nu eftersom att det inte är klart. Men tro mig, det kommer bli gigantiskt och stort. Och jag är lite rädd att det inte kommer passa in. Vi har liksom små söta byggnader. Vi har ett litet hus där uppe. Ett litet hus i väggen där. Vi har små ingångar överallt. Och sen kommer vi ha det här gigantiska huset. Jag känner nästan att vi borde bo i det huset. Men ja, vi bor ju här under marken. I dessa gångar som vi har överallt. Det är som att vi har hobbit-grejer. Vi har inte ens gjort någonting grann. Jag tror vi kommer göra det i nästa episod möjligtvis. Jag har så mycket att göra nu. Okej. Okay. Tack för att du tittade på denna videon. Glöm inte att gilla videon. Det hjälper verkligen massor. Så ses vi i nästa video. Hej då.